Hej! God morgon! Va? Mysigt! Hur mår du idag? Jag ska vara på förskolan. Är det så mysigt? Vet du vad, när jag gick på förskola i Nittorp, men då kom Ylva fram, vet du. Hon luktade ju bajs i munnen. Kommer fram och drar mig inte och bara... Välkommen! Varför gjorde hon till? Nej, men hon var så hårdhänt. Klockan är 7.15, vi står utanför Knattebo förskola i Stenkullen. Ja, och idag så ska vi testa att jobba, leva, eller vad man nu säger, en dag som förskolepedagoger. Och är du hemma där nu och är 35, kanske 40 år och tänker, off. Mysigt, där nu skulle jag vilja gå. Det går inte. Det är upp till 6 år. Mm. Du, vi är så här då. Bipa det här, Niklas. Uma all skit nu innan vi går in. Uma all skit. Kom igen. Okej. Nej, svordomar. Jaha. Nu kommer första barnet. Hej! Hej, Saga! De kommer ju vara blyga i början. Ja. Men det var ju så här Kalle gjorde också när han kom hit. Han var ju också... Det här är jätteviktigt, du vinkar. Ja, det måste vi vinka. Ja, ska vi vinka. Ja, det måste vi göra. Vad heter pappa då? Alex. Jaha. Nu ska vi se om vi kan se Alex. Här är Alex. Hej då, Alex. Vad bygger man då? Vad är det för något? Man sitter på de här. Ja. Och så sitter man fast på de här. Jaha. Det här var lite trög. Var den lite trög? Så ja. Mamma balanserar på dem tre. Jaha. Tre. Det här var lite vingligt. Ja, det var lite vingligt där. Du är jättebra på att gå balansgången. Och Pippi Långstrump. Men det heter inte Pippi Långstrump, jag bara svarar. Sitter man här så länge? Kärnboll! Vet du vad som händer om man sitter här för länge? Mm. Kanske man somnar. Sen. Vakna! Vakna! Cannonball! Parkour! De lever ut nu då. Nu när vi kommer, då är det andra regler. Hoppar du i soffan? Hela vägen till mig. Så du hoppar hela vägen till mig? Oj! Du hoppar hela vägen till mig? Du är tokig. Ja. Nu känner jag, nu är jag hemma. Vi har obegränsat med Lego. Bygga hus och jag vill att vi ska bygga en veranda också till vårat hus, eller hur? Ja, det ska vi. Ja, men sommarskuggan är ju väldigt aktuell här på förskolan. Sommarskuggan är jättesnäll. Ja, den är det. Vi, vi har fångat vintersommar. Finns det två olika sommarskuggor? Eller en vinterskugga och en sommarskugga? Ja. Och lavaskugga till. Lavaskugga med, men det är ju fullt med skuggor. Ja. Det är alltså frukost. Ja, frukost. Vad vill du ha på din gröt? Allting. Allting? Ja. Så beställningar är råkade, så vet vi hur många som ska. Då tar jag nästa beställning. Vad vill du ha till frukost? Sylt. Sylt? Sylt? Bara sylt? Sylt. Du kan inte bara äta sylt. Nej. Vill du ha gröt med sylt? Ja. Och så sylt. Och kanel? Mm. Och socker? Nej. Nej. Bra. High five. Bra. Ska vi skåla lite kanske? Jag vill skåla. Lukas! Saga vill ha mjölk. Så. Nu kan vi skåla. Skål! Ja, nu äter vi. Nej. Ja, det kan vi göra. Vill jag vänta lite? Sluta lajva dig. Jag kastar båda samtidigt då. Fånga dig. 3 2 1. Lukas, byter du på Jonas? Han pruttar. Jag gick och fes med Jonas. Det var öppet läge. Saga vill att du gör en helikopter. Självklart. Vad sa du? Helikopter. Vad är det? Lukas, han som sitter där, han kan det. Gå och fråga honom om han kan hjälpa dig. Han är jättebra på det. Du får säga det, kan du göra en helikopter? Kan du göra en helikopter?
hur gör man en helikopter? Jag vet inte. Nu har jag gjort helikoptern, är du med? Så gör man så här. Så. Oj. Var det en bra helikopter? Var den bra? Om den här flyger nu och det blir en helikopter, då tycker jag att vi, det här gänget som sitter vid bordet, och då söker vi till Oscars, alltså, då vinner vi pris. Då kör vi patent. Ja. Saga, kolla vad jag har gjort. Är du med? Helikopter. Är du med nu? Håll i hatten. Jag har ingen hatt. Jag har ingen hatt. Ska vi plocka undan och gå ut? Ja! Ja! Och så går vi och kissar innan vi går ut också. Nu ställer vi på 3, 2, 1, kör vi! Kolla här! Ja. Oj! Oj! Du, kommer du ihåg den? Flexbert. Ja. Man har ändrat utseende lite, va? Flexbert? Ja. Vem är det? Han. Den. Han har ju patent. Flexbert. Flexbert? Ja. Kung. Gillar du Flexbert? Nej. Nej. Det är bäst, det är helt fantastiskt. Jonas, ja. Det är jätteroligt. Det händer något hela tiden. Hörrni, om ni ser sommarskuggan här framme så måste man säga till också. Ska vi sjunga en låt? Ja. Kan ni någon låt som ni brukar sjunga? Sommar, sommar, solig. Rosa helikopter. Ja. Vi sjunger den. I en rosa helikopter ska jag flyga hem till dig. I en rosa helikopter, ja då flyger jag till dig varje dag. Vilket gäng. Ja. Hej, vill du hoppa på in i repet? Ja, det finns en plats över där. Välkommen. Kanon ju. Nu får vi gå till höger, kommer en bil. Är det kattgas här? Ja. Vad heter den då? Pussel. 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 Hej Pussel. Du, bara för att jag har så får jag bryta det på Pussel. Kolla, okay, det kolla. Oj. Kolla, ja det var direkt med den. Ja. Nu får vi rätta upp ledet. Kom, vi går lite här i vänster sida. Kalle, du får nog dra lite. Ja. Är ni med nu, barn? Ska vi visa en grej? Vem bor redan? Ja. Oh! Då ska vi ner för ett trottoarkanten här. Ja, då ska vi se. Nu ska vi samlas runt den här och se vad det är vi ska slänga då. Ja, kan ni förklara varför vi känns ja. Här är pappersförpackningar. Så här ska de här ner. Ja, och vet ni varför vi sorterar då? Varför källsorterar vi, tror ni? Är det för att vi ska tänka lite på miljön, va? Exakt. Oliver, det måste vi väl göra. Tänka på miljön. Vi kan inte bara flyga till Thailand hipp som happ. Här kan ni slänga lite papper. Jajamän. Den här ska vi slänga i metall ju, för den är ju metall. Här får ni hjälpa oss åt, det var mycket grejer. Får jag känna lite? Ja. Det här är nog gummi eller plast. Ska vi gå och slänga den där borta? Vem vill göra det? Vill du slänga den? Ja, den. Ett, två, tre. Bra. Vet du vad? Det där var stort utav er. Samlas vi ihop här igen då? Är det någon som vill ta den? Och så är det någon som tar på andra sidan här. Nu håller de två. Så kan du och jag kan ta här bak. Okej då. Nu ska vi gå över här. Höger, vänster, ingen bil. Lukas är jätteduktig på fotboll. Han kommer att ta den här bollen och springa iväg med den. Den som tar den bollen ifrån honom är bäst. Är ni med? Nej! Oj! Vilket skott! Oj, oj, oj! Oh! Ja, tyvärr, jag är för bra målvakt. Okej. Saga, vill du göra mål? Ja. De små liven. För Jo Kalle. Ja. Kolla på han. Han har sin... Prime of his life. Kolla, han är så glad. Alltså jag tyckte det här var jättekul. Ja. Va? Det här är jätteroligt. Ja, ja. Så där vill jag hemma. Vem vill också åka? Vem vill åka? Ja. Är alla redo? Redo. 3, 2, 1. Är det lite läskigt? Nej.
Vi cyklar snabbt. Det går för snabbt. Upp i led. Inte höra nyss. Surra. Ställ ner 2-2 med lite. Jag ska göra en grej. Ja, ställ dig bredvid. Ställ dig bredvid varandra då. Ja. Ställ dig 2-2. 3-2-1 framåt marsch. Sluta gubbarna. Skulle du säga att jag är en gammal gubbe? Håller du med? Sluta gammal gubbe! Ja, ingen bil. Då går vi. Ja, då samlar jag i repet. Är det någon som är hungrig? Ja! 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 Vad ska vi äta? Vet ni det? Nej. Just det. Efter den här måltiden. Då är vilostund. Last supper. Och det behöver vi. Kyckling, den. Inte där. Jo, vet du vad Saga? Vi ska gå och vila lite. Du sa ju att du var trött, eller hur? Ja, ja, det är hon. Och så ska vi ta på den. Här. Så. Så du inte fryser. Nej, men jag tror det är bra om vi sitter upp så att vi är på plats. Det här blir skönt. Vi bäddar ner dig lite då. Med filten. Så. Vill du att jag ska sjunga en godnattlåt? Ja. Inte? Det behövs inte. Nej. Då lägger jag dig så. Helt fantastiskt. Ja. Så jag bara, ja men jag är trött. Jag ska gå och lägga mig. Tack. Låt mig vara, jag vill inte höra någon låt. Vilken bok ska vi välja då? Nicke Nyfiken är bra. Oh. Nicke Nyfiken är bra. Okej, okay, ska vi ha lite gissningslek nu då? Hur många minuter tar det innan Lukas somnar? Jag gissar på 2. 3. 3. 4 minuter. 5. 2. Jag har ingen plats som måste jag ha. Stol. Mm. Nej, men du får plats i soffan. Vill du sitta i soffan? Nej. Han är väldigt innovativ då, tycker jag. Ja. Du är en lösningsorienterare. Ja. Det här är Nicke. Han bodde i Afrika. Han var en mycket lycklig apa. På vakten. Nicke var fri. Kolla. Nicke har klättrat ut. Han är fri. Oj, oj. Vad händer nu då? Först det här. Och sen det här. Om alla tillsammans samtidigt lägger sig på Lukas. Jag fortsätter läsa samma. Nästa morgon ringde mannen till djurparken. 1, 2, 3, lägger på honom. Till djurparken. Nicke stod och såg på. Han vaknar inte. Nicke stod och såg på. Han var mycket intresserad. Väckte ni mig nu? Ja, du är lite värda vagnare. Ja, en gång till då. Jag drömde om Nicke. Jag får Nicke Nyfiken på bok. Ja, du drömde om honom. Så. Och jag drömde om apan. Ska vi fortsätta lyssna då? Ja. Nu var han allt bra glad att han var en apa. Inte såna. Nej. Åh, en applåd för Kalle. Och kom till djurparken. Ska vi läsa Nu kan alla sova. Ska vi sova nu? Nej. Nu ska alla sova. Vi kanske bara behöver sova i 2-3 timmar. Nej. Det är jättelänge. Är det? Ja. 5 timmar kanske vi kan sova. Nej, det där är superlänge. Det där är mycket längre. Vet du vad? Ska jag berätta en sak? Mm. Nu måste alla vara jättetysta. Nu ska jag berätta en sak. Vet du vad vi ska göra nu? Nej. Nu ska vi baka chokladbollar. Ja! Tack. Okej, jag får sitta kvar. Nu ska jag fördela upp det. Jag ska sitta. Nu kan du sitta där, Oliver, då? Nej, jag kan inte. Det finns ingen stol. Ja, men jag fixar en stol. Kolla, du tar den här. Så sitter vi, har vi 2 olika lag. Lyssnar ni på mig nu då? Det första vi ska göra är att hälla ner 100 gram smör i bunken. Jag kollar med de här, om de funkar. Ät några. Mm. Okej, vet du vad? Nu lägger jag ut några stycken här. Och så får ni ta varsin. Ja. Nej,
nej, alla ska få. Alla ska få smaka. Är de goda? Mm. En fjärdedel deciliter socker. Då häller jag upp det här. Men jag har ingen. Nej, ni får turas om med de grejerna. Vi börjar med den här. Så kan du lägga ner den där. Så ja. Och så jag så lite till, då kan någon annan få göra. Ja. Det blir bra. Så. Ja, ska vi ha 1,5 matsked kakao? Varför vill hon ta sån där brun choklad? Kakao? Men nej. Bara smaka. Så, är det där inte så, gott, så, och så kan du hälla i det. Mm, god. Så. Oj, där är det lite. Och nu är det havregryna. Är det någon som vill ta havregrynen? Jag! Ja. Vet du vad det gör sen? Då turas vi om. Då får du ta en här. Ja, det var det. Så kan du hälla i den. Kan ni dra upp? Får jag hälla i? Nu vill jag. Ja. Så det är dags att knåda. Så. Nu vill jag. Ja, nu får du. Ja, då ska spara sen till när de är rullade. Är ni med? Okej, är ni beredda här då? Så. Ja, vi kör rätt i här. Nu kan ni knåda där i. Nu ska det bli en deg. Nu kan ni ta bort de här och sen tar ni kablarna upp armarna. Ja, ni får sen kan ni börja kabla eller börja knåda degen. Du tog kaffe med. Kan ni bara stoppa ner händerna och börja gegga. Är ni med nu? Här får ni lite musik när ni håller på och bakar. Är ni med? Kör vi. Nu ska ni rulla dem och så ska det vara socker på också. Då kan ni börja rulla här då. Ni kan ta varsin liten bit och så gör ni en boll av det. Och sen så har ni så att ni kan rulla dem när bollen är färdig i sockret här ju. Och här har ni kokos om ni hellre vill ha det. Ja. Och så fort ni är klara med en chokladboll så kan ni säga till. Så kommer jag att hämta så lägger vi det på tallriken. Men jag tror att vi ska rulla bollar och sen så ska man lägga bollarna här i. Jag tror att Vilja är redan klar med sin här borta. Kolla, ni ser det så här. Kan vi ta en liten boll? Lägg den där på då. Och så gör ni en boll på det. Bra jobbat. Kolla vad fint det blev. Matteo, du har väl inte ätit något va? Du har inte gjort det? Nej. Nej, det har du inte. Lovar du? Men Oliver, har du ätit någonting? Det har du inte gjort va? Nej. Nej. Bra. Jag ser det. Det är ingen som har gjort det, tror jag. Ska du... Oj, vad har du gjort för chokladboll? Kan du visa den för Niklas med kameran? Den var ju rund. Oj. Den var jättegod. Jag känner igen det här på något sätt. Den ser lite såhär suspekt ut. Bra du gör det. Det blev inte så stökigt som jag trodde det skulle bli. Nej. Så vad fint. Det var en väldigt bra dag. Ja, men de är ju så glada. Ja, där kom det. Men ni har inte lagt några på tallriken här ju. Jo. Ni har ju bara ätit upp. Ska ni inte lägga här? Men vi har lagt massa redan, eller hur? Ja. Så, vi kan äta men är vi klara nu då? Kanske? Nej, vi ska äta allt. Jag menar, det här ska vi äta. Nej, men då kommer ni få ont i magen om ni äter upp allt. Lugnt och försiktigt, vi börjar med det här bordet. Och så går vi lugnt och försiktigt och tvättar händerna. Ja. Så. Det är faktiskt här. Klockan börjar bli mycket och barnen ska snart gå hem. Nu ska vi väcka Saga. Hon har sovit. Känns det synd att väcka henne. Ja, hon sov. Ska jag göra det här? Ja. Hallå. Hej. Har du sovit gott? Är du fortfarande lite trött? Mm. Vet du vad vi ska göra? Vi ska åka hem nu. Ska vi säga hej då? Det här brukar funka. Kolla nu. Ja. Saga, gräset växer. Du måste titta. Ja, kom. Kolla, gräset växer. Titta. Titta vad det växer. Ser du? Kolla vad det växer. Va? Ja. Vad sa du? Det växer jag. Ja. Ska du komma då, Saga?
Gräset är det säger du. Är du trött? Ja, du är lite trött. Ja. Ska vi gå in nu då? Regnar har det börjat göra också. Regnar? Ja. Mm. Har du vaknat nu? Jag kan lägga min napp på min plats. Ja, kom, vi går dit ihop då. Du går dit ihop. Kan du lägga den där? Oj, vad är nej, det här är vuxenleksak. Det är den. Eller alltså vuxenleksak, men nu är det så här barn. Nu är vi klara för idag. Nu ska vi åka hem. Fast ska inte ni äta chokladbollar? Vet du vad? Om vi åker så blir det mer till er. Det är sant. Det är sant. Han hade ju tänkt sig att de skulle gråta liksom. Ja. Alltså att de skulle. Ja, vad fråga? Blir ni ledsna nu när vi ska åka? Nej. Inte? Nej. Har ni haft det kul då? Ja. Ja. Vi har haft det jätteroligt. Ni har varit jätteduktiga och jättesnälla mot oss. Ja, när vi går nu, vi måste ju vinka i fönstret. Ja. När vi åker. Ja. Kan ni vinka till oss då? Kan ni ställa er i fönstret och vinka till oss? Ja. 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 Hej då. Hej då. Hej då.